I Svea hovrätt har under onsdagen nya domar fällts mot männen bakom helikopterrånet i Västberga den 23 september 2009. I Södertörns tingsrätt dömdes sju män till mellan ett och sju års fängelse. Och I fem av fallen överklagades besluten från båda håll till hovrätten. 35-årige tv-producenten Alexander Eriksson som ska ha flugit helikoptern vid drontillfället dömdes i tingsrätten till sju års fängelse. Han får nu sitt straff skärpt till åtta års fängelse. 31-årige Safakadum Kadum har erkänt att han befann sig i depån. Även han fick i hovrätten sitt straff skärpt från sju till åtta års fängelse. 32-årige Charbel Charros tingsrätten till fem års fängelse och han valde att inte överklaga det beslutet. Detsamma gäller 33-årige Mikael Södergran som inte heller överklagade tingsrättens dom på fem års fängelse. Goran Bojovic, 39 år, som har pekats ut som hjärnan bakom kuppen fick sitt straff skärpt från tre till fyra års fängelse. Marcus Axelsson, 34 år, fick sin dom på två års fängelse fastställd. Och detsamma gäller för Thomas Broman, 38 år. Det ettåriga fängelsestraffet fastställdes av hovrätten. I helikopterrånet mot G4S värdedepå stals nästan 40 miljoner kronor. och Större delen av pengarna har ännu inte kommit till rätta.